Nästa löpgren, 800 meter för damer. Intressant ur svensk synvinkel. På femte banan startar från IFK Lidingö Charlotte Schönbeck, som ju var med i EM i Barcelona. Då sprang hon 700 meter längre, alltså 1500 meter. Satte personligt rekord där med 4.09.42. Har i år ju persat på 800 meter ner till 2.03.23. Och det känns ju som att det kan komma ytterligare puts ikväll. Ja, framförallt som hon får ganska bra motstånd, och jag gläds framförallt åt att vi har med amerikanskan Erin Donahue i det här fältet. För det är en tuff tjej som inte tvekar när haren kliver åt sidan. Och hare ska vara Maris Megi från Estland. Det är lätt att komma ihåg Erin Donahue när man har sett henne springa någon gång, för hon har en väldigt, väldigt speciell stil. Ja, en ganska kraftfull stil. Det är hon som ganska lägger, kraftfull. Hur lägger, är man är kraftfull då? Lägger sig på andra plats där, och vi har Charlotte Schönbeck just nu som femma ungefär. Och man öppnar på 28 sekunder, och det här är ett bra upplägg för Charlotte, som borde kunna plocka bort någon sekund till kanske om hon får ett bra lopp här. Det vill säga kanske komma ner på 2.02 någonstans. Erin Donahue alltså på andra plats, var två i de amerikanska mästerskapen, och på 1500 meter är en av två i fältet som gjort under två minuter i år. Den andra är nummer 184, ryskan Julia Rosanova. Och det är en tuff öppning, 58 sekunder blankt. Och då är det ungefär 59 sekunder blankt för Charlotte Schönbeck, som just nu ligger nere på fjärde platsen i omväl nu. Men men avancerar nu, är på gång framåt, börjar ta in lite på Erin Donahue som leder. Charlotte Schönbeck nu trea i det här läget. Den som avancerar i närheten av Schönbeck var Rosanova. Vi har Ingvild Måkestad Bovim från Norge som är den enda som kan följa med Erin Donahue. Charlotte Schönbeck på tredje plats får nog ta i extra om hon ska hålla den platsen. Vem kommer att vinna då, Erin Donahue eller Måkestad Bovim? USA eller Norge? Charlotte Schönbeck är på tredje plats, och bakom sig Celia Taylor från Storbritannien. Donahue är stark. Nu kommer Charlotte Schönbeck. Hon kommer väl att passera Måkestad Bovim kanske, om hon hinner. Donahue kommer att vinna. Charlotte Schönbeck kommer att bli tvåa. Vad blir tiden då för Schönbeck? Det är nytt personligt rekord. Och det är inte alls många tiondelar över två minuter. Ja, det är pers med två sekunder ungefär för Charlotte Schönbeck, som ganska säkert går in som Sveriges tredje snabbaste 800 meters löpare genom tiderna, bakom Malin Evelöv och Maria Kraka med det loppet. Titta på den här avslutningen av Charlotte Schönbeck, som jobbar sig förbi norskan och faktiskt bara är ett och ett halvt steg någonting bakom Donahue, som snuddar vid sitt personliga rekord. Donahue vinner på 2.00.34, och tiden för Charlotte Schönbeck som tvåa. Hennes tidigare personliga rekord är alltså 2.03.23. Det nya personliga rekordet är 2.00.70, och sätter de pers med 2,53 sekunder. Det var en kapning där. Det var en kapning, och det var, vi visste att det fanns där, men att det skulle komma ända ner till 2.00. Vi tänkte så här, ja, 2.01, ja, jag vet inte säga det, men 2.02 ska det bli i alla fall. Och titta på vilka hon besegrade. Hon besegrade den ryska Rosanova, som har varit under två minuter den här säsongen. Oerhört imponerande för Charlotte Schönbeck. 2.00.70 alltså. Här får hon resultatet i högtalarna, och då är glädjen enorm hos Lidingö-löparen. Jag var inte beredd på att det skulle gå så snabbt. Inte? Nej.